blev Tampa, eller tror det. Det går ju, det är ju helt fullständig katastrof för varje gång. Jag landar på en. Jag landar inte på open. Där, dräper du många? Det går bra. Här är en ytta på den. Herregud, den såg på att köra på mig. Jag ska inte bli med.